Let's Dance började i fredags och vi säger därför välkommen till Tony Irving. Hej Tony, vad tycker du om årets startfält? Vet du, jag tycker det här känns jättebra. Ja. Det är riktigt stor satsning denna gång och ja. I den här juryn vi har jättepeppade. Men, Lotte Engelberg från Liseberg. Ja. Hon ser ut som Flummeride. Hur då? Klänningen hänger, ansiktet, pattarna, det är fritt och fall. Jag tycker mycket, mycket bättre om den här Gladiator Phoenix. Han har fina rumpa, när han dansar kommer komma bli ett med universum. Ja, okej. Okay. Men vem får det tuffast då, Tony? Patrik Sjöberg. 3 meter långa festeprisse. Han är 60 år gammal och har fortfarande hästesvans. Ja. Han hoppar 2,42. Han borde hoppa över den här tävlingen istället. Mm. Och Steffe Törnekvist. Han skriver stora spritta boken, röka cigaretter, ja. Sitter i morgonsoffan och tuggar på den leverpastej. Nu har han tappat 12 kilo så han ser ut som Mr. Bean. Ja. Men är det inte kul då att få jobba med sina gamla kollegor som David? David Hernelius. Ja. Alltid lika brun och bränd och skelögd. Ja. Jessica Almanäs. Vad hon ska ha för kläder den här gången? Ja. Det är Mission Impossible. 4 centimeter överkropp, resten långa ben. Allt hon säger det här, hur kännes det? Hur kännes det? Hur kännes det? Kan tala om för dig hur det känns. Det känns inte bra. Okej, om vi avrundar där, slutligen, vilket tror du vinner? De som tittar på en annan kanal. Tack Tony.